Välkommen till helgsmålsbön i Älvkarleby Skutskär. Och idag är vi ute i skogen och spelar in. Dagens tema är vägen till livet. Och därför står jag vid en gammal skogsväg. I evangeliet så säger Jesus, han håller ett avskedstal till sina lärjungar. Och i det förbereder han dem på att snart ska han lämna dem. Men lärjungarna har svårt att förstå varför Jesus ska överge dem. Vi läser ett samtal mellan lärjungarna och Jesus i Johannes 16:16-22. En kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Då sa några av lärjungarna till varandra, vad menar han när han säger en kort tid och ni ser mig inte längre? Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Och när han säger, jag går till fadern. De sa, vad menar han med en kort tid? Vi förstår inte vad han säger. Jesus märkte att de ville fråga honom och sa till dem, ni undrar varför jag sa en kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Sannerligen, jag säger er, ni kommer att gråta och klaga, men världen ska glädja sig. Ni kommer att sörja, men er sorg ska vändas i glädje. När en kvinna ska föda har hon det svårt, för hennes stund har kommit. Men när hon har fött sitt barn minns hon inte längre sina plågor i glädje över att en människa har fötts till världen. Nu har ni det också svårt, men jag ska se er igen och då ska ni glädjas och ingen ska ta er glädje från er. Så lyder det heliga evangeliet. Dagens tema är vägen till livet. Vägen till livet kan vara rak, slät och sprickfri, med god utsikt åt alla håll. Vägen till livet kan vara snårig och spårig med djupa gropar och busksly som döljer all utsikt. Vägen till livet kan till och med gå genom obanad terräng där varje steg är ett risktagande att falla. Oftast är vägen till livet lite av en blandning av alla de här vägtyperna. Vi går en sträcka i taget i växlande väglag. Hur lätt eller svårt det är att gå, så går Herren med oss. Vi har någon med oss på vår livsvandring. Någon som stöttar, tröstar och pushar oss upp på vägen igen när det är svårt. Någon som faller in i lunken vid vår sida när det är lätt att vandra. Vi har någon vid vår sida som vi inte kan se, men som vi kan ha stor gemenskap med ändå. Vi ber. Herre, tack för blåsipporna och fåglarna som kommer tillbaka. Tack för livet som föds på nytt och på nytt. Tack för ljuset och tveksam solvärme. Tack för det ännu en vår, Herre. Fyll också mig med nyskapelsens kraft. Amen. Och vi ber Herrens bön.
Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.